Okej, okay, ja, 100 återvärd. Jag kommer att starta utan taxar. EBK. Okej. Okay. Åh, jag rullar. EBK efter vi har lämnat banan. Okej. Okay. By the book. Oj, nu är det en. Ja, vad är det? Tror jag har en bombare vid sig faktiskt. Jag sticker också samtidigt. Det är samma här. Det andra bombplanet. Det andra bombplanet står på plattan just nu. Jag lägger mig så nära som möjligt. Hur är det? Bör man göra reflola på hotstart eller? Nej. Tror har något av bombplanen lyft än eller? Ett av dem, det andra är på väg. Båda planen är visuellt från Nellis. De är i luften eller? Ja, båda två är i luften. Eller sagt, det andra planen kommer vara i luften om typ 5 sekunder. Enfield, vi tar left. Vi tar left uppfattat. Dodge 2, lägg dig till höger om bombaren så lägger jag mig till vänster om bombaren. Okej, okay, vi tar höger då. Colt 1-2 uppfattat. Så även för Enfield och Colt 1 så gäller ju då lite att bombarna dikterar takten här. För att vi kommer eventuellt vara tvungna att vara behjälpliga för att hjälpa dem. Om det skulle vara nödvändigt. Colt 2, vi tar formation på den här bakre bombaren som har ju precis lyft. Okej. Rönn, vill du köra rotestart eller kör vi individuellt? Han bröt vänster hårt. Vi kör rotestart tycker jag. Okej, okay, men då ställer jag mig här på 03 right. Så... Ja. Han tror att... Yep. Okej, okay, lägger du på vänster sida om bombar slår jag höger. Nej. Right. Det enda de ska göra är väl eskortera. Ja. Så allting. Men var också försiktiga därför att luftvärnshotet blir allt värre närmare målet. Okej. En field 1-1, en field 1-2. Vi startar eller zon 2 som vanligt. Zon 2 startas. De försöker parkera på den. 3, 2, 1. Yes, jag är iväg. Showtime. Kick. Yep. Nu har du flygit förbi både mig och bombarna. Jag har en parallellt med mig. Jag backar av lite grann. Nu bryter han höger. Rotera. Med vänster. Det andra höger. Tror jag lyckas sabba mina mina landningsställ, men vi får se. Aningen tung fågel det här idag. Ja, jag lyckades missa när du drog iväg så hamnade efter det. Shooter. Inga problem, jag kommer inte flyga så där jättelångt. Sen så insåg jag att jag inte flugit den här F-18 på så där jättelänge. Så jag behövde komma ihåg att IFF och datalänk ska på också. Eller IFF och datalänk var på. Tur. Men radarvarnan. Radarvarnan har redan slagit på så. Fäller upp klaffar. Vår läge AA. Mäster AA. Hostile. North. Tårtan. Jag ser den. Alltså utgå... saker... Det borde inte vara hostile så här nära bara så att ni vet om det. Nu är den jävla fästman igen. Den är jävla fästman igen, Tårtan. Som sagt, allting som inte har en IFF tenderar att dyka upp som hostile. Jag ser att du har hamnat lite för... Det är lugnt. Jag ser bara till att öka farten helt enkelt. Jag ligger på back 072 nu. 330 knop. Dodge 2 till Dodge 1. Jag har... Ja, fritt fram och anfalla. Stick iväg före.
så ligger jag kvar. Okej. Rönn, när det kommer till Sparrows så föreslår jag att du slår över dem från mode loft och size small. Ska vi göra det på en gång? För loft är på över långa avstånd då roboten liksom tar extra höjd. Men förväntar dig att våra Sparrows kommer att avfyras på relativt kort avstånd om vi understödjer luftstriden här i början. Norm size small, sa du? Yes, vi möter antagligen bara mindre flygplan idag. Ja. Eller förresten, jag kommer jag också. Ändå har vi lite separation här. Sure, du bryter mot bryspunkt 3. Har du fått någon uppfattning om det är två? Eller? Stannar du på den här killen så går jag mot den andra bombaren. Jag ser dem, jag har vissa eld. De sticker iväg de här grabbarna. Trevligt att se att F-16 kom ihåg att de skulle agera närskydd. Ja, vi har väl en bomber som gått lite astray här. Har vi någon som håller koll på första bombaren eller? Ja, de anfall för... Jag kan identifiera den först. Det är tigrar. Okej, uppfattat. Shooter har låst upp ett mål ungefär 35 nautiska klockan 11. Okej, för vi får hålla ögonen öppna här, tror jag. Ja. Yeah. Yes. Jag tror de är. Jag tänker vi går ner på låg höjd om en liten stund. Låg höjd om en liten stund. Okej, okay, det där var en friendly. Vem har jag låst upp? Säkert. Dodge 2. Yes. Sådär, då har jag brutit låsningen. Jag skulle kunna ta ut de här tigrarna. Fan. Jag tvekar inte. Två tigrar tränger in. Jag ser dem. Jag låst. Ja, Tortan. Yep. Du lyckas kapa den här bomben så försöker jag hinna kapten främre. All right. Ja, det är jag igen. Jag ska försöka korrigera. Så. Låst på okänt fientligt måltavla. Men ni är merged, eller? Nästan. Där. Jo, jag ser det därför att just nu så vill min radar lite problem med att... Vi hade tänkt att jag skulle hjälpa er med mina Sparrows i alla fall, men just nu så kan det vara lite problem. Jag försöker ta mig an den bombflanen som ligger längst bort. Varför har jag inte ton för? Vi passerar under en beta nu. QTS. Okej, jag har låst på en hostile. Multiple hostiles, Tortan 20 miles. Jag ser dem. Fox 1! Okej, jag har en F5 som har låst upp mig från höger. Fan också, låsningen bröts. Inte bra. Dodge 2, Fox 2. Fox 1! Ja. Okej. Jag håller mig på den här jäveln i såna fall. Splash, splash, splash. Splash 1. Okej, Tord, vi har multiple hostiles inbound. Ja. Yeah. Är du med mig? Jag har visuellt. Går in med... De går på bombaren här som jag håller på med. Så... Jag kommer ikapp. Ja, han är femma klockan 12. Jag försöker ta honom. Måste hitta bombaren igen. Fox 2. Där var han, den jäveln. Någon är låst. Ja, jag är säkert rön. Fox 2. Guns, guns, guns! Har du koll, Tord? Jag har koll. Kommer in en nu. Vi har... I röven på... Där! Jag fick honom!
Vi har några klockan, vår klockan 5, Skippy. Ser du vad det är för några? Jag vill se, klockan 5 har inte visuellt än. Shooter avbryter striden och går mot primära målet. Jag kan inte riktigt luftfightas med så många bomber ombord. Jag ser inte. Fox 2. Vi har liksom jävligt mycket saker ombord här. Ja, Rön gör samma. Går mot... Jag går raka vägen mot fyran för egen del. Han. Airground. 84. Oj. Skippy, du har en bakom dig. Flash. Skippy, hur är det med dig? Jag går ner. Ah, fan. Yes, bekräftar att en beta är nedskjuten. Crap. Jag kan se någon. Jag tror det är Dodge 1. Eller en annan beta. En film ser lite skadeskjuten ut. Fox 2. Jag är upplåst av någon. Splash. En A4. Skipp in era. Tack. Ja, jävlar. Två stycken. Vad händer? Ja, jag vet inte riktigt vad som händer med den. Jora, vi har fortfarande en beta i luften. Ja, en beta. Vi har bad guys i luften också. Ingen verkar bry sig om dem. Rolling it. Någon vänder. Box 3. 2, menar jag. Låt. Inga bandits. Double tap. Jag tror du sköt på en beta. Oh no. Ja, det var en jävligt liten beta i så fall. Men det var awesome. Nej, den där sidewinder, den går åt samma håll, men den går liksom inte i kapp betan i sådana fall. Okej, okay. Vad har du missat? Kommer du guns? Shooter har visuellt på norra farms. Det innebär att farpen borde ligga här någonstans i närheten. Guns, flash. Okej, okay, I'm Winchester. Någon splashade någon nyss. Vilka var det? Jag splashade ett par stycken. Jag har guns två. Och så, eller guns på en och så tror jag har fyra missilträffar. Ja, nej, jag bara ville ha en identifikation på den som... Kick! Japp. Yep. Går det för dig? Jag är bakom dig. Raygun, ja. Raygun. Check my six. A4. Ja, du är clear. Dörr 2 håller vi den sista. Jag har visuellt på det primära målet. Och så har vi beta då? Vi har en levande beta kvar. Var är han? Han fortsätter mot... F14 body spike. Okej. Okay. Ja, sen klockan 14. 1 till 10. Har vi koll på den stackars beta morsan är? Jag tar break-klocka. Måste vi svänga mot målet där. Är det fyran eller? Jag tror jag ser han. Det är han som är rakt framför oss då. Yes, box. Vi går i kappen. Ja. Colt kommer anfalla sitt mål och sen så drar vi tillbaka för att hjälpa i luftstriden. Kekovic. Yep. Har du några missiler kvar? Jag har en sideline. Okej. Okay. Jag tappar honom. Jag är helt Winchester så att egentligen var jag ska hit och göra. Jag har visuellt på någonting här. Bomber i väg! Ja, är det du som passerar om för mig precis vision? Ja, det bör vara det. Jag tyckte det såg jäkla färgat ut. Jag ska finnas en A4 här i närheten.
fasen. Ja, inte visat. Shaq! Bomber på mål! Ja, jag har tappat honom också. Och rann visuellt på... Jag tappade. Ja. Vi har på höger sida här. Ser du den? Jag sätter brytpunkt 5 som exitpunkt, men jag går in i, för att se om jag kan ju vara med ett nytta i luftstriden, så. Pick up! Bombs away! Vad säger du, Torten? Tar du på han eller? Ja, gå på han. Shit! Fan. Jag kan bli träffad. Den följer bombaren. Dodge 2 och den andra betan lever hittills. Du saknar en kanal. Ja, har vi Dodge 2 på den andra betan? Ja, jag drar mig ur rakt västerut. Ja, men då, jag är Winchester så jag kan inte göra så himla mycket. Jag tror jag åker hem, ja. Do it. Cake, hur går det för dig? Jag försöker hitta den där räcka. Svårt att säga. Jag kanske har dött. Okej, jag har den. Nej, betan lever fortfarande. Punching out. Jag tar höjd på dig, Thor. Någon flyger jäkligt nära den. Han svänger! Jag såg den. Snabb reaktion behövs verkligen. Undra om det... Min liggen där. Där finns. Stod ner. Ja, vi är en fil där borta på leken. Tråkigt att höra. Jag börjar leta efter helikoptrar då. Så får vi se. Så gäster har ju svårt att se någonting. Cake! Det är ingen rapport. Cake! Det var ingen nyhet. Är du jagad eller? Jag är död! Cake! Var det jag också för att det? Ja! Vad fan? Oh no. Kom ihåg att identifiera. Här springer man in för att hjälpa till, så blir man påskjuten av egen F-16. Ja, det blir bestraffad. Väldigt bestraffad. Hårt och skoningslöst. Vad i helvete är fienden? Ja, jag får gå och ta den här killen med kanon då, med kanoten. Jag skulle säga att betan verkar ha fått bomber iväg i alla fall. Jag sticker upp på höjd. Jag tror betan precis öppnade dörrarna. Ja, jag kan inte se om... jag ser inga bomber i alla fall. Men han... Oklart om han verkligen har nått fram till målet. Han har släppt dem i alla fall, det är säkert. Jag skulle inte befinna mig där om jag var du, ifall han släpper dem. Ja, jag vet. Jag bara kollar. Det känns som en dålig idé rent generellt. Jag förstår. Nu är du rakt under igen. Nu är du fortfarande rakt under. Jag förstår, det känns som att han svänger, men det är bara jag. Det är du som svänger! Ja.